tänk vad som kan röra sig i huvudet när man är på väg till en anställningsintervju. Hur ska jag lyckas under intervjun? Vad är det jag är bra på? Och vad vill jag framhäva? Jag får bara inte bli nervös. Jag vill ju så gärna ha jobbet. Ofta blir det hela väldigt bra. Arbetssökande hittar ett jobb och arbetsgivaren är väldigt nöjd. Men är det verkligen så att alla har samma förutsättningar att få ett jobb och arbeta under samma villkor? Tyvärr så är svaret på den där frågan nej. Men hur kan det vara så att vissa grupper redan från början har sämre odds att få ett jobb? Svaret på den här frågan är tudelad. Men en sak är säkert, och det är att målet borde vara att alla ska ha samma förutsättningar att både få ett jobb men också arbeta under samma villkor. Och det är det som vi ska diskutera i den här filmen. Hur skapar vi en jämställd arbetsmarknad? I den här filmen ska vi titta närmare på genusperspektivet, det vill säga mannen kontra kvinnans förutsättningar att få olika typer av jobb och vilka villkor som man arbetar under. Föreställningen om att mannen ska tjäna pengar och försörja familjen samtidigt som kvinnan ska ta hand om barnen, det är en föreställning som tyvärr fortfarande ligger som en våt filt. Kvinnor lyckas oftast bättre i skolan med högre betyg, och kvinnor läser i högre utsträckning vidare till universitet. Trots det här så halkar kvinnor efter på arbetsmarknaden. Det vi ser på dagens arbetsmarknad, det är att det råder en ojämställdhet när det gäller lönesättning mellan män och kvinnor. Kvinnor har oftast lägre löner än män, och det kan man också se på olika branscher. Till exempel en mansdominerad bransch som blir fler kvinnor i, då sänks också lönerna. Läraryrket är ett sådant exempel. Vi ser också att arbetsmarknaden är segregerad, det vill säga det är svårt för kvinnor att komma in i en mansdominerad marknad som också då har en högre lönesättning. Även fast det har blivit bättre så är det fortfarande så att det är färre kvinnor på tunga chefspositioner. VD-poster, andra chefspositioner och i styrelser. Vi kan också se att i den akademiska världen, så trots att kvinnor får högre betyg i skolorna, så är det fler män som är forskare. Vi kan även konstatera att män och kvinnor, samma bransch, samma jobb, har olika löner där männen har högre löner. Men varför är det så? Jo, det är väl fortfarande den där våta filten, fortfarande den där föreställningen om att män presterar mer och bättre på jobbet. Så vad gör man då åt de här problemen? Det görs en hel del saker. Diskrimineringsombudsmannen, det är en statlig myndighet, och deras ansvar är att se till att arbetsgivare bland annat efterföljer lagstiftningen kring diskriminering. Jag tycker det är bra att diskrimineringslagstiftningarna finns och att det har blivit ett ökat fokus. Det ligger nämligen i både min och i människans natur att man är fördomsfull, att man har en massa fördomar, att man generaliserar. Och därför är det otroligt viktigt i till exempel rekryteringssammanhang att man är medveten om detta, så att man verkligen kan ta avstånd ifrån sina fördomar och att man rekryterar efter kompetens och ingenting annat. Det finns också diskussioner om det här med kvotering av föräldraledighet. Att det finns vissa grupper som anser att man inte fritt ska få välja om det är mannen eller kvinnan som ska få vara hemma. Personligen så tror jag att det är viktigt att man själv får avgöra hur man vill ta hand om sina barn. Idag så är det lika viktigt för män som för kvinnor att ta hand om familj och barn. Så därför så tror jag det kommer bli oerhört viktigt för företagen framöver att verkligen säkerställa att man kan göra det möjligt för både kvinnor och män som vill ta hand om sin familj och barn att kunna göra karriär. Det som jag tror när det gäller hur man ska komma till rätta med det här, det är ju att den här våta filten måste försvinna helt och hållet. Och jag tror också att det är en av företagens absolut viktigaste uppgift. Att man jobbar med de här frågorna, att man säkerställer att man rekryterar efter kompetens och ingenting annat. Att man tar den som är absolut bäst för uppgiften, oavsett om man är man, kvinna eller varifrån man kommer. Det viktigaste är att man har rätt kompetens.